Ben. Nej. Ikke gjør. Vi ser bara så vi kan synka. Nei. Versus... Hva skjer man ikke? Dette? Versus... Ja. Alltid bara beat-retur. Pille av! Pille av! Så. Kan vi ikke andre gå i? Alltid ikke en. Eller vi kan ikke gjøre versus eller battle eller noe. Det er noe først. Momo Farm! Det vi tror da vinner det er beste. Boy vann med. Seriøst? Først, ja. Hvor er det? Å, er det kjøkkenste? Har du bygget noe? Ja, men. Wow. What is it, sucker? We have it here. Er det? I know, bro, yeah. Vi kjører spørsmål godt til det. Hvordan bruker man sånne ting? Sett. Åh, de drakk det, vi. Drakk det? Monter. Wow! Jeg sa så sånn her. Jeg bomba drakk nesten. Okej, klarar vi gott. Du får ställning. No! Det är perfekt. Oh my god. Det är så boost att han fyller, vet du vad? I snärspelen. Ja. Det är så boost att han fyller i snärspelen. Det är så stupör att han fyller i dungeon. Ja, nej. Jag tyckte det kom just. Som en bombrat att ställa. Spice. Fuck about anything. Okej. Jag glömde att drifta. Glömt spela. Kan man drifta i spel? Först det blir inte right. Shit! No! Det passar att du ser bilen gör som flyger. Ja, jag säger det. Så gör är störst nu. If I don't you think. Nej, du är synd. Ja. Du hör ju musik. Oh! Yes! Woho! Så ska vi bara vann. Det spelar ju. Du blev för trött av Johan. Vilka du med? Okej. Gott det du körde ju. Inte Rainbow Road. Det är också 5 minuter. Ja, det där rinkas i väg. Åh, man kan aldrig lite av. Det är inte så lätt att föra till sån här. Bara han superlänkar och du tror inte. Du tror på han? Flower på. Kan du helt duschta sig på den? Nej! Det är boost där. Jag vet inte det. Nej, det får bara vara kort längd till här snart. No! Vi är någon kort längd. Åh, shit. Tack, kort här vakna. Kan jag köra? Kan jag nå han? Ja, jag är liten. Jag är fri. Kom väck! Sitt svin! Och går bara runt! Bara runt! Jag får det! Det var det! Oh shit! Jag går bara runt som här. Get this shit! Jag är skadad. Gärna! Fuck, jag hoppar igen så. Jag ska inte... No! Fuck, det kunde jag kört runt. Du måste spänka. Bomba! Skit och snäck på naskan. Perfekt då. Vad fult. Tack till. Shit, det var ut! Inte jag, det är så vill. Det är fantastiskt. Du är sanker! Fucking banana! Yes! Koj! Jag går längt ut. Vi kör lasset nu. Go there, mate. I go. Är det? Det var inte roligt att drifta i spännande. Nej, det är legit. Först man fler eller? Men man fär, men det är så fucking roligt. Det är ju så fucking vilst. Det är Nu har du ordet vunnit jag svar. vill. Är det så som nice? Jag vet inte, jag körde en bomb. Datti! Ah! Datti min fucking banan! Det brukar ett kors som slängt datter i det. Det är som man... Är det kors? Nej. Bara ihop tror jag. Ja, men vi brukar se knapparna. Shit! Ja. Ja, det är som Och så köta. Ja, ett neckbett. Jag vill gå shit och allt! Helt rattet du! Så just det. Ja, det är gott. Faster.
Kanskje etter en jeg? Kjem og fuck seg opp og skott. Jag har inte lust att ge mig upp att det. Jeg vet ikke om hva jeg gjør, jeg tar alle dine av benen. Ikke bare med det på planen. Hva er bare noe med? Jag har inte gått nu gör det nu. Og gjett meg! Han får ikke nå. God! Jeg vet hva skilt nå. Ska vi bara prova ballong? Fight. Ja. Hva var det til her? Kjøtteklana? What? Ja, det är kärleksmannen. Vi tog alien med background. Battle? Repulsor? Yeah. Det som är resten av ditt Vad är det? Det är snärs. De bästa. Det är inte månader var klart precis ner, ja? Jag hade det där så. Det corner Kart. Okej. Bowser, Tomper, Mario. Ja. Lancer. Åh, här var en bomba. Monster. Från det kanalen. Det är så intensivt. Hur mappan är större? Hurry, yeah? George Bowser. Hur ser det där? Jag menar mappen är. Jag vet inte vad grön, Ja, det är gröna. Okej, är den lilla? Thomas Fucking Thomas. Jeg vet ikke, jeg var for slutt, jeg vet ikke hvor snart. Vad gör han? Åh! Thomas säger också en... Vad heter någon? Thomas! Hör du vi kör? Jeg fucking drapp meg selv, va? Ja, vad då? Jeg drapp meg selv, va? Kom ut din svin! Det Yeah! er dumme greis! No! Vänta nu. Why you have to be You are so nervy! Why you have to be my Shut up! Det är ju power. The backswagger. Jag svär. Vi träffar nu för ditt va? Thomas kan fuck mig down. Ah! Bro! Yeah! Drack ni inte det, väg? Rakte med min höger. Hej tid! Holy shit, man drack Thomas! Ja, vi tatt i en banan! Du må ikke til på sånn. Där! Alla en ballong efter. Ikke det meg. Helt fuck. Alla vi känner ballong. The fuck? The permanent fett over you! Det er vi! Ett lopp. No! Det är en pampa! Oh man! Och det chattar är en bomba dit. Okej, han ska det göra. Jag drar in och finna Thomas, man kvar bara råd mot dumbass. Ja, det er snudd. Shit! You show this my party, it's just here to you. Bowser. Yeah! Badget got Tui. Bandit gets Kulu in the Ja. Efter det? Nej. Efter det. I don't know. Okej. Spris att jag finner på själva. Snarare det. Du kan ha. Det är bara farmor kan Hur känner jag där? Sprit jag kan ha det. Red. Nej. Ja. Jag tror bra. Jag vet inte fitta kanaler du. Är det en äldre film show av vatten? Absolut. Ja, det är det. Inte räkna med. Thank you Thomas. No! Og så går jeg bare fremover. Fuck! Så räkna med. Fuck! Smäll i som råte.
What? Jeg treffer på meg selv, faen! Ja, hørte ganske noe med. Nei, jeg kjenner en rett shot, og så får jeg rett meg selv, faen. Red Shell sucker is there. Skal vi Fuck! Tenk så bra. Grønn og kjønns som... Jeg kan ikke køre atrett. Hvordan kan man... Jeg vet ikke, Kan man ikke presse våpen? Først, jeg var ikke hva det verste for det. Ikke være sneaky. Du har også brukt med tyngste våpenet. Ah! Bananskås med og lagt! Du skal på Korea. Ja? Fuck! Han har tenkt å fekla! Ja, jeg har alltid helt ekort jeg tærle. Du skal ha et match. Ok, du kan da... No! What? Ok, du får Ah! Camp. Ja, du campar bara. No! Yeah. Rikard nu. Släcker bara. Campar.